att galoppera. Ta honom lite på höger, Erika. Ta honom lite på inre. Hur känns det? Det är jättebra. Gå ut. Tack. Serpentin och så rid i bytet. Bjud in.
Det går nog bra. Tänk höger där i passeringen. Samla, samla dig framåt. Kanon, kanon. Hur kändes det? Ja, ja. Samla, samla. Vrid framåt i bytet. Bra, Erika! Samla, samla dig framåt i bytet. Ja, ja, det gör ingenting. Bra. Rid nu långsidan ner med rak häst och så kom nerifrån upp i en diagonal. Och så känner du på det där, ja. Tänker du lite vänster i avpartiet, då kommer hon inte bli över någon. Så, samlar du. Så framåt i bytet. Bra, tillbaka i samlingen. Framåt. Nej, det är bra. Gå tillbaka i vänster. Då rider du mer galopp från emellan. Det var han som bytte där. Ja. Det får han inte göra. Tänk vänster och avpasseringen. Vänster, vänster, där, där. Framåt i bytet. Bra, fortsätt. Framåt i bytet. Fortsätt, fortsätt. Så gå in på diagonalen igen. Rädda inte om det. Rädda inte om det. Fortsätt. Samla, samla, samla. Gör inget byte. Samla, samla. Gå fram i höger galopp igen. Samla bara, byt inte, byt inte, byt inte. Ha samlingen, byt på kortsidan. Nu börjar du tänka framåt. Kanon, bra. Gå in på diagonalen. Samla, byt till höger framåt. Byt inte till vänster. Byt inte. Byt färg. Galoppera höger framåt. Galoppera höger framåt. Rätt. Så ja. Gå in på diagonalen igen. Samla. Byt vänster framåt. Bra. Diagonal igen. Har de ett rum kring inre skänken där, Erika? Bra. Samla och så byter framåt. Bra. Samla, jag åker hit. Byt inte, byt inte, byt inte. Bra. Måste ni så lura honom, va? Vi är på diagonalen igen. För höger, sväng höger där. Gör ingenting. Samla. Och så byt vänster. Bra! Kommer du en gång till? Höger, vänster, framåt. Ja, kom igen. Gör ingenting. Nej, men det är precis. Det är jättebra att han inte slängde sig i vänsterbytet där. Det var jättebra. Bara sitt kvar. Bara fortsätt galoppera. Byt på kortsidan om han förekommer dig. Rätt, Erika. Där ja, kontroll och så byter du framåt. Ja, ja, ja. Samla, samla och så byter framåt. Just det. Nej. Gå tillbaka höger galopp igen. Fortsätt höger galoppen.
Bra. Lägg en boll till höger. För höger skänkel. Så, ligg kvar. Ja, just det. Ligg kvar i den volten. Vad är det? Ner fatta höger då. Ner bara. Ner i trav. Bra. Fatta höger galopp. Bra. Ner i trav. Gå in på dina